Tjena, Jocke Björn här. Jag sitter här och funderar lite grann på ett vanligt problem jag har. Och det är när jag behöver diskar i Azure. Så köper man ju oftast den volym man vill ha, den mängd man vill ha. Men jag vill också ha en viss prestanda. Ibland vill jag ha en långsam disk, ibland vill jag ha en snabb disk. Men ibland så har jag behov av båda två. I vissa fall behöver den inte vara snabb, men ibland behöver jag liksom en peak där. Måste den vara sjukt snabb. Som jag har förstått att tidigare så behöver man, för att få prestanda måste man också köpa större diskar. Det är lite kopplat, prestandan är kopplad lite till storleken disk du köper också. Ja. Så om jag behöver kanske bara en liten lagringsyta, men jag behöver ibland kunna ha väldigt hög prestanda, så måste jag köpa ganska mycket disk och det blir dyrt. Ja. Det här har man börjat titta på en lösning på, va? Ja, det har man. Man presenterade faktiskt någonting man kallar för Azure, Bursting Azure Disks. Okay. Det låter ju bra. Det handlar inte om att de går sönder, Nej. utan det handlar om att man får mer prestanda när du behöver det. Så på de små diskarna, alltså det handlar om premium SSD-diskarna och på standard SSD-diskarna som är på 4, 8 och 16 GB. Det är alltså ganska små diskar. Just det. Man kan också säga så här, alla som är mindre än P30, det säger någonting för vissa. Vad som händer på den är att du får mer prestanda under en kort period om du behöver det. Så att då kan du köpa en 4 gigs disk, men sen så kanske du behöver ha samma prestanda som du kan få på en 32 gigs disk under en liten stund, och då får du det. Och det här låter ju bra, eller? Utan att det kostar mer alltså? Det är precis det. Grejen är att det är en funktion som kommer med, och du ska inte behöva göra någon förändring heller. Det här är ute i public preview just nu. Vilket betyder att du ska få det på automatik. Det kan vara att du behöver gå över och köra manage disks för att det ska funka och sådana saker. Men på små diskar så får du den här burst-grejen. Coolt! Och vet du var man kan ha den här burst-grejen med någonstans? No. För du tittar inte i våra show notes just nu. Nej, jag försöker Så här är det ju att burst-grejen är ju jättestort när det gäller virtuella maskiner också. För att du har ju väldigt många servrar idag har oftast ganska liten last, men så ibland behöver man kunna få mycket. Ja. Och det här är samma sak där, att du har virtuella maskiner som drar, så glöm inte att du kan använda B-server, och så B-server som i sin tur använder små SSD-diskar kommer du då dessutom att få prestanda både på VM:en och på storage. I see. Det vi saknar just nu, det är ju burstable network. Att du har VM:ar som behöver mycket prestanda ibland, och så behöver du ibland kunna trycka jag håller på att lösa det hemma, men jag kan inte säga mer än så. Nej, precis. Jag förväntar mig att det kommer snart. Tack så mycket. Det fixar du. Men det här är ju supercoolt. Ja, så man ska inte behöva göra någonting i tanken. Du bara får det. Det låter ju magiskt. Det låter lite som cloud. Ja, faktiskt. Coolt. Du, tack för den förklaringen. Tack själv. På återseende. Hej! Hej då!